Jag sänder live. Very nice. För vi sitter. Bap, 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 bap. Jag sänder Okej. live. Very nice. Okej. Nu ska vi köra lite solo. Oh my god, mitt öra. Åh. Jag har noll tittare. Solo. Oh my god, mitt öra. Åh. Jag har noll tittare.
Avuto. Va fuori. Fucking one. Thank you.
fuck? Han 5 kills ju.